Daniel Åhman heter jag, kommer från Uddevalla. Jag tävlar i yrkes-SM som fordonsmekaniker. Jag är uppväxt på landet, hållit på mycket med fordon sedan jag var liten. Det intresserade mig fort, kört motocross och sånt. Då blev fordonsvägen naturlig för mig. Sen så när man då, för min del som har kombinerat yrke med intresse, då blir det nästan dubbelt så roligt, för då får man göra lite av varje hela dagarna liksom. Kul att få så många som möjligt i branschen, för alla söker folk. Vi söker folk, alltså det är liksom hur man än vrider och vänder på det. Det finns alltid jobb. Det rullar så mycket bilar ute i världen, så det är ett fantastiskt yrke. Och mycket varför jag är här, det är för att se vad jag själv går för mig givetvis. Och så att andra ska få se vad man håller på med.